Välkommen till det andra avsnittet av Folk och Försvars serie Kriget och lagen. I det första avsnittet så tittade vi närmare på hur Sveriges rättssystem fungerar i normalläge och vad som händer i kris, men också hur en antagonist skulle kunna utnyttja en samhällskris för sin egen vinning. I det här avsnittet så kommer det scenario vi följer att förvärras ytterligare och Sverige kommer att stå inför beslutet att gå in i höjd beredskap. När vi lämnade det fiktiva Sverige i förra avsnittet hade regeringen precis inlett förhandlingar om ett närmare samarbete med NATO och en annan stat hade börjat stödja väpnade grupper i landet med utrustning och utbildning. Dessutom hade en falsk video som påstådes föreställa statsministern sett till med oreda i politiken. Det har gjort det svårt för medborgarna att veta vilken information de kan lita på. När vi nu återkommer till scenariot inleder den andra staten, som vi redan tidigare konstaterat har en betydande militärmakt, en omfattande och aggressiv övning på internationellt vatten i Östersjön. Analytiker från Försvarsmakten gör bedömningen att det handlar om att öva förmågan att försätta Sveriges försvar ur spel för en storskalig invasion. Samtidigt med övningen görs flera överflygningar på svenskt territorium, vilket får Sverige att framföra en skarp protest via diplomatiska kanaler. De begreppen är framförallt relevanta i fredstid. Alltså, territorialhav, det är då 12 nautiska mil från kusten. Och sen utanför där så finns det då vad vi kallar angränsande zon, ekonomisk zon, och sen finns det fria havet. Så tumregeln är då på territorialhavet, så det är som svenskt landterritorium. Så det har vi full kontroll över, behörighet och stifta lagar och så vidare. Medan då är det fria havet, så har alla stater rätt att använda det. Sen om man då övergår till en väpnad konflikt eller krig, och låt oss säga Sverige befinner sig i krig med ett annat land, då får ju vi ta fientliga handlingar mot den här parten, både på vårt eget territorialhav men också på det fria havet. Det territorialhavet är då, så det, den distinktionen framförallt viktig i fredstid eller när man ligger nära krig, där man då har någon form av kränkningar från en annan sida. Då har vi ju rätt att upprätthålla vår suveränitet. Om man övergår till krig, ja, då får man ju vidta fientliga handlingar både på vårt territorium, land och hav, men även på annans territorium. Det får man göra. De begränsningarna som finns, man får inte vidta handlingar som uppfattas som fientliga gentemot andra länder, och då är det ju viktigt att man, så viktiga tumregler är ju där att man underrättar andra stater om att man ska vidta militära övningar och vad de går ut på. Och det gör ju då att det inte uppfattas som fientligt, men om man gör övningar som är oförberedda och väldigt nära andra staters territorium, så kan ju det uppfattas som fientligt, så det ska man ju undvika. Övningen avslutas och den upptrissade stämningen lugnas något mellan länderna, men lugnet blir kortvarigt. Efter ett par veckor börjar svenska medier och myndigheter få problem med sina hemsidor. Allmänheten får svårt att komma åt pålitlig information. Samtidigt så störs elnätet ut i upprepade cyberattacker. Elförsörjningen till stora delar av Stockholm och Göteborg faller stundvis bort. Rykten gör gällande att även Försvarsmakten har blivit angripna digitalt, något som Försvarsmakten själva vägrar att kommentera. Främst handlar det ju om FRA, Försvarsmakten, Säkerhetspolisen och MSB. Och ingen av de här myndigheterna har väl egentligen ett huvudansvar, utan de har olika uppgifter i olika spår med lite olika ansvarsområden som både skiljer sig åt och som i vissa fall har ett samband med varandra. När det står klart för regeringen att avsändaren bakom cyberangreppen är samma land som tidigare agerat aggressivt, beslutar man om skärpt beredskap och om att delar av totalförsvaret ska mobiliseras. Offentliga, privata och ideella aktörer börjar förbereda sig för ett potentiellt krig.
där är just tanken att man ska kunna balansera. Att det ska finnas en möjlighet att öka insatserna eller öka förändringarna i samhällsstrukturerna. Men det ska också finnas en möjlighet att hålla sig på en lite mer balanserad nivå. Beroende på hur akut vi upplever att det här krigshotet eller krigsfaran är. Så tanken där har varit att man ska ha en flexibilitet och därmed också kunna gå upp och ner i beredskap. Dels för att spara samhällsresurserna krasst sett, att vi inte kör slut på hela krigsorganisationen inledningsvis om det inte är absolut nödvändigt. Men också att man ska kunna snabbt gå upp till högsta beredskap för att skala ner om man ser att det fyller ett syfte, att det faktiskt också fungerar avskräckande för den som eventuellt vill hota oss. När regeringen fattar beslut om höjd beredskap så måste man ju först och främst bestämma om det är skärpt eller högsta beredskap. Det är de två grader vi har. Och det handlar ju också om att regeringen i det läget måste se vad är det för situation vi har att hantera. Hur stora förändringar i hur vi fattar beslut eller vilka ansvar olika myndigheter har behöver vi göra för att kunna hantera den situationen som har uppstått. Så ett beslut om höjd beredskap kopplas ju sen till olika andra lagstiftningar, till exempel i form av fullmaktslagarna, där man kan välja att aktivera väldigt många eller mindre utav dem. I grunden så innebär beslutet om höjd beredskap att man börjar en omprioritering i samhället. Att tidigare, när vi är i grundläget, om vi säger så då, så är till exempel Försvarsmakten en stödjande myndighet till övriga i krisberedskapsarbetet. Men när vi går in i höjd beredskap, då börjar prioriteringarna skifta. Det är totalförsvarets behov som kommer i fokus. Och det gör att Försvarsmakten till exempel då övergår till att vara den myndighet som det civila försvaret, alla andra aktörer inom totalförsvaret ska understödja. Och den prioriteringen eller den prioriteringsförskjutningen gör ju att när beslutet om höjd beredskap kommer, då kommer myndigheterna att börja arbeta utifrån totalförsvarets strukturer, organisationer i den utsträckning som krävs och beroende på då vilken nivå av höjd beredskap vi har. Det beslutas av regeringen och sen tillkännages det egentligen på det sätt som man gör med ordinarie vanliga lagstiftningar. Men sen har vi ju där också i lagen om totalförsvar och höjd beredskap och förordningen kopplad till det, så säger man att det här kan tillkännages genom ljudradio och media då överhuvudtaget. Det är ju en del, för det är ju viktigt att befolkningen får veta i det här läget vilken beredskapsgrad som råder och vad det egentligen innebär, eftersom det kan vara kopplat till exempel till olika plikter, att jag ska infinna mig på min tjänstgöringsplats och sådana saker. Så det är ett viktigt sätt för att tillkännage det här. Och sen finns ju, om det är så att regeringen fattar beslut om högsta beredskap i hela landet, då kan man också välja att tillkännage det genom beredskapslarmet. Och när den går, då innebär det ju också faktiskt en inkallelseorder för alla som ingår i totalförsvaret och har en krigsplacering, att man ska bege sig till sin tjänstgöringsplats. Det finns ju egentligen ganska få allmänna bestämmelser om vad privata aktörer ska göra i skärpt beredskap. Eller i högsta beredskap från delen också. I vissa specialfall och inom vissa grupper av aktörer så finns det speciallagstiftning. Det är återigen det här med elberedskap och drivmedelsförsörjning. Den typen av privata aktörer som hanterar väldigt, väldigt basal och viktig infrastruktur. Där finns det bestämmelser om vissa åtgärder som de ska vidta. Men det finns också bestämmelser om vissa utpekade frivilliga försvarsorganisationer och vad de kan vidta för åtgärder och hur de, framförallt hur de egentligen kan nyttjas i höjdberedskap. Sen så kan man komma ihåg att det finns faktiskt bestämmelser om att näringslivet har en skyldighet att delta i planeringen inför höjd beredskap. Och det där är någonting som vi, tror jag, behöver bli betydligt bättre på att utnyttja. Att ha klart för oss vilka resurser som finns tillgängliga och vad man skulle kunna använda privata aktörer till. Genom avtal, genom överenskommelser
och på andra sätt som inte nödvändigtvis behöver vara så hemskt lagbundna utan som gör att man kan använda de här resurserna ändå. Gå till jobbet. men totalförsvarstanken bygger ju någonstans på att vårt samhälle fortsätter att fungera på alla plan. Och då är det viktigaste naturligtvis att man går till jobbet precis som vanligt. Dels därför att väldigt, väldigt mycket verksamhet är väldigt, väldigt viktig för att samhället ska fungera. Vi är tillbaka på detta med skolor, med äldreomsorg, med kommunalteknisk försörjning, med alla de basala behov som vi har för att samhället ska fortsätta att fungera som vanligt. Så att den absolut enskilt viktigaste uppgiften som man har som privatperson, det är att fortsätta och gå till jobbet som vanligt. Vi har en totalförsvarsplikt som gäller från det att man är 16 tills man är 70. Och den här delas sen upp då, så att idag har vi ju värnpliktiga återigen. Vi utbildar med värnplikt. Och det är ju en kategori inom ramen för pliktlagen som då har specifika uppgifter inom ramen för Försvarsmaktens verksamhet och det man har utbildats för där. Sen har vi också civilplikt i lagstiftningen. Nu utbildar vi inte just nu med civilplikt, men det fanns ju tidigare och vi får se om det också kommer tillbaka. Och det handlade i det gamla systemet ofta om till exempel elberedskap. Att ha extra kunskap inom det området och vara utbildad för att kunna tjänstgöra med det. Det fanns fler kategorier, det finns ganska många inom civila försvaret som är kopplade till den gamla civilplikten. Men sen för alla andra så gäller ju ändå då en allmän tjänsteplikt som finns speciellt reglerad i pliktlagen. Och den handlar ju egentligen om att när man då når höjd beredskap så kan regeringen också besluta om att allmän tjänsteplikt ska råda. Och det kan man göra antingen inom en del av samhället eller generellt. Och det kommer ju också naturligtvis att bero på hur vi upplever situationen, om vi går till skärpt eller högsta eller om vi drar i beredskapslarmet eller var vi befinner oss på skalan. I samband med detta börjar de grupper som tidigare fått utrustning utifrån att genomföra mindre väpnade angrepp på polis och andra myndigheter. Flera offentliga anställda dödas i attackerna och regeringen beslutar om att sätta in mer resurser till polisen. Attackerna fortsätter dock. Oppositionen trycker på att regeringen bör sätta in militären, men regeringen står fast vid att det inte pågår ett krig. Grundlagen säger ganska lite om krig egentligen, men det finns bestämmelser som handlar om hur de högsta statsorganen ska kunna arbeta under krigstid eller krigsfara. Det gäller riksdagen och regeringen framför allt. Man kan skala ner exempelvis riksdagen, man kan ha krigsdelegationer som inte kräver att hela riksdagen är samlad på ett och samma ställe. Och så vidare, som gör att man skulle så att säga kunna fortsätta arbeta med lagstiftning och beslut som en svensk suverän stat, även om inte alla normala omständigheter liksom, egentligen skulle tillåta det. Nej, inte egentligen. Det som händer är att ett antal bestämmelser och lagar börja gälla eller bli aktuella när det handlar om krig och krigsfara. Och det kan i och för sig göra att genom att de lagarna blir aktuella och de bestämmelserna blir liksom animeras, då kan också domstolarna få befogenheter som man normalt sett inte har. Men det är ju lagarna som gör det, inte domstolarna i sig som så att säga får någon speciell roll. Men det finns lagstiftning som exempelvis straffrättslig reglering som normalt sett inte alls är aktuellt därför att de tar sikte på att någon i krigstid gör någonting. Och det finns också en del lagstiftning som man kallar för beredskapslagstiftning som bara träder i kraft om regeringen meddelar att nu är det krig eller krigsfara. Och det kan exempelvis innebära att man får ökade möjligheter att beslagta människors egendom därför att den behövs för krigsinsatser och så vidare. Och då kan domstolarna blandas in på ett sätt som inte är vanligt förekommande i vardagen. Men egentligen så är allt det där alltså beroende av den lagstiftning som domstolarna lyder under. Så att på ett sätt så ändras det inte, för domstolarna ska bara göra det lagen säger. Liksom.
Vi har i regeringsformen regler om särskilda regler som gäller i krig. Som man använder inte formuleringen undantagstillstånd ens för krig, men det är tydligt att det är undantagsregler. Och det gör att riksdagen då kan delegera, ge vissa befogenheter till regeringen inom vissa områden. Vi har då inte motsvarande regler för en kris i fredstid, så det innebär inte att vi inte har några regler eller verktyg i en fredstida kris. Men tanken är att varje enskild lag, i den enskilda lagen ska det finnas bestämmelser som tar sikte på kris. Så det finns i smittskyddslagen, det finns också i plan- och bygglagen. Alltså tänk dig om det är en storm och man behöver göra någonting med byggnader, så finns det bestämmelser för att man ska kunna göra det. Så tanken är istället för att ha en generell bestämmelse i grundlagen om vad som händer i kris, så har man då förberett de enskilda lagarna i förväg. Eller så kan man i samband under krisen anta nya lagar. Ja, där finns det väl idag i vart fall inga speciella möjligheter annat än de möjligheter som ges i allmänhet vad gäller våldsbrott. Men att begå terrorbrott exempelvis är redan ett särskilt, det finns särskilda straffrättsliga regler kring den som mördar eller spränger saker, begår olika typer av straffrättsliga gärningar och dessutom har terroristliknande eller sådana där uppsåt, så finns det särskilda straffregler kring det. Om det handlar om någon som försöker hjälpa en främmande makt med den typen av dåd, så är det, det finns ingen särreglering kring just det, utan där skulle man antingen försöka se om man kan få in det under terrorism eller om det annars bara blir väldigt grova brott av den slag som det handlar om, det nu är mord eller skadegörelse eller mordbrand eller vad det nu kan tänkas vara, som de gärningar som det handlar om. Så vi har inte några speciella regler som träffar just den situationen att någon försöker kriga på Sverige inifrån Sverige. Attackerna fortsätter och blir mer och mer sofistikerade. Snart räcker inte polisens resurser till. Presidenten i det angripande landet går ut med ett dubbelbottnat uttalande som klargör för omvärlden att man har för avsikt att angripa Sverige. Regeringen beslutar om att Sverige ska gå upp i högsta beredskap och hela totalförsvaret mobiliseras. Samtidigt inleder man förberedande diskussioner med NATO om stöd i den pågående konflikten. Försvarsmakten börjar genomföra operationer mot de väpnade grupperna som nu har hämtat inspiration från det militära vad gäller sin organisation och som fortsatt förses med utrustning och nu också moderna vapen utifrån. Utgångspunkten är att vår demokrati ska fungera enligt ordinarie bestämmelser även i ett krig. Det är en viktig utgångspunkt i regeringsformens reglering att vi inte ska tillgripa konstitutionell nödrätt, utan att vi ska styra Sverige enligt på förhand bestämda regler. Ordinarie regler eller med vissa anpassningar beroende på förhållandena. Demokratiska principer som man kan behöva åsidosätta handlar om mindre saker. För utgångspunkten är förstås att Sverige ska fungera som en demokrati även i ett krig. Det är demokratin vi försvarar i händelse av krig. Men det kan handla om att kammaren kan sammanträda bakom stängda dörrar, vilket ju är ett avsteg från den öppenhet som vi normalt vill ska prägla vårt demokratiska parlament. Man kan förstås också se de olika lagar som ger regeringen och myndigheterna rätt att använda privat egendom som ett avsteg från den demokratiska principen om äganderätt och respekten för enskilda ägande. Men den övergripande utgångspunkten är ändå att Sverige ska fungera som en demokrati även i ett krig. Totalförsvaret är ju all verksamhet som ska bedrivas i krig. Men om man tänker efter så är ju det en väldigt, väldigt stor del av det vi gör i vanliga fall. Och det innebär att ja, det finns naturligtvis verksamheter som vi kan prioritera ner i händelse av krig. Men vi kan inte på förhand veta riktigt vilka verksamheter det är. Det kan vara så att vissa verksamheter är viktigare än andra.
Men jag tror kanske att det kommer vi inte kunna svara på inför. Vi kommer inte heller veta vilken del av landet som är mest utsatt eller där det behövs mest resurser. Och då är vi tillbaka på detta. Om alla går till jobbet och finns där de borde finnas och ska finnas, då har vi också väldigt mycket lättare att överblicka situationen och att i den mån det behövs i viss mån då omfördela resurser i form av personella resurser till där de egentligen behövs bättre. Och sen kan det kan låta lite konstigt då att ja, totalförsvar är bara den verksamhet som behövs i krig, men faktum är ju det att det allra mesta behövs. Det är bara så. Det är regeringen som fattar beslut om beredskapsnivåerna, antingen skärpt beredskap eller högsta beredskap. Och det sker ju efter en informationsinhämtning från myndigheter som ger en samlad lägesbild till regeringen av hur situationen ser ut, om det då finns skäl att fatta ett sådant beslut. Höjdberedskap som institut i lagstiftningen kan egentligen nästan liknas vid en verktygslåda. När regeringen fattar beslutet om höjdberedskap så måste man först och främst bestämma, är det skärpt beredskap eller är det högsta beredskap? Och de kan också skala det här beslutet och säga att nu råder skärpt beredskap i den här delen av Sverige men inte i övriga. Och sen kan man naturligtvis också säga, nu är det högsta beredskap i hela landet, och då kan man också använda beredskapslarmet för att tillkännage det, tala om att det är den beredskapsnivån som råder. Men det här betyder ju också att för att beslutet om skärpt eller högsta beredskap ska bli användbart eller värdefullt så måste det ju kopplas till olika delar av den här verktygslådan. Så fattar vi beslut om skärpt beredskap så kanske kommuner och landsting till exempel fortsätter att arbeta i sin ordinarie organisation. Medan däremot går vi till högsta beredskap, då ska kommuner och regioner gå in i sin krigsorganisation. Om vi har en höjd beredskap i form av skärpt beredskap så kommer Försvarsmakten att krigsorganiseras i den omfattning som regeringen bestämmer. Medan däremot är det högsta beredskap i hela landet och man använder beredskapslarmet, då ska hela Försvarsmakten krigsorganiseras. På det stora hela så har man försökt att på det här sättet skapa möjligheter för regeringen. Man ska kunna läsa läget och därmed välja vilka delar av den här verktygslådan som man anser sig behöva. Man tänker generellt så lite som möjligt naturligtvis, för vi vill ha så lite förändring mot det normala som möjligt för att inte trötta ut systemet. Men samtidigt måste det vara effektivt nog för att hantera det hot som vi faktiskt ska hantera. Och det gör ju att regeringen måste också specificera skärpt beredskap med de här verktygen, högsta beredskap med de här verktygen. Och bedömer man att läget är så illa att det verkligen är högsta beredskap i hela landet, eller vi använder 15-14 och förklarar riket i krig, då är allt på plats. Verktygslådan är vidöppen och alla verktyg är användbara. I sådana situationer så kan riksdagen eller krigsdelegationen sammanträda på annan plats. Det är inte bestämt i förväg var, utan det kan man besluta beroende på förhållandena. Och om riket skulle hamna i krig eller krigsfara så ska regeringen eller talmannen kalla riksdagen till sammanträde. Och då den som utfärdar kallelsen bestämmer också var sammanträdet ska äga rum, och det får ju då anpassas efter förhållandena. I scenariot så befinner sig nu alltså Sverige på randen till krig mot väpnade grupper på det egna territoriet. I nästa avsnitt så ska vi titta närmare på hur nationell och internationell lagstiftning fungerar i ett pågående krig, men också vad det juridiska efterspelet av ett krig kan bli. Vi ses då!